Hej Tisa. Är det mysigt under täcket? Det är sol ute. Oj, hej Svante. Det är sol ute. Ska du verkligen ligga under täcket? Varför ligger du under täcket? Hej gumman. Hej. Mysigt där. Ja, jättemysigt. Det är jättevarmt under täcket. Hej Svante. Hej. Är du varmt i fönstret? Hej. Hej. Gubbigt. Det är förresten Color Clubs Wild at Heart som lite flisat sig. Gubben, är du spinkig? Du är jättespinkig. Var har vi tjockisen? Gick du och gömde dig igen? Ja, okej. Sov du?